Ja, god afton mina damer och herrar och hjärtligt välkomna. Hjärtligt välkomna till idrottshallen i Halmstad igen. Det är många av er säkert som har följt bordtennis vid flera tillfällen idag och igår. Det är alltså fortsättning på de internationella skandinaviska mästerskapen i bordtennis med större delen av världseliten. Och nu är vi framme vid ett par riktiga godbitar. Det gäller kvartsfinaler i herrsingel. Och i närbild där ser vi den nya jugoslaviska stjärnan Milivoj Karakasevic. Och mot vår egen Hasse Alcer, Europamästaren. Karakasevic är ung, 19 år och har kommit fram, man kan säga på riktigt först i slutet av förra säsongen. Han spelade i Moskva i Europamästerskapen och var med och förde upp Jugoslaviens lag till final. Där Sverige och Jugoslavien möttes och där Sverige vann mycket knappt med 5-4 efter att ha legat under med 4-2. Och i den sista avgörande matchen då, vid ställningen 4-4, möttes just de här två. Alcer vann då lätt. Sen dess har de mötts ytterligare två gånger. Och Alcer har vunnit en gång lätt till. Och så har han förlorat knappt en gång. Nu är det första set och ställningen är 4-2. Det är svensk ledning. Och det gäller femsetare. Alltså bäst av fem set. Karakasevic är en lång kille och vad som alltså är någonting alldeles speciellt med honom, det är att han spelar på kinesiskt sätt. Han har pennskaftsfattning och slår våldsamt forehand och använder alltså bara ena sidan av racketen. Har ingen defensiv men är mycket kvick över bordet. Alcer är ramspelare. Nu står han på halvdistans och slår och halvkontrar. Backhand får han på ett utomordentligt sätt. Och han har börjat bra och det är han som dirigerar händelserna. Han det är så många gånger ut som det är Karakasevic som bestämmer takten, men det, så är det inte, utan det är Alcer som ännu så länge har grepp om händelserna. Han leder med 3 poäng, ställningen är 4-7. Och 4-8, och övriga kvartsfinalister, det är Zurbek, Jugoslavien, mot Klampar, Ungern, fjolårsmästaren i sock. Han som vann då med 3-2 över Kjell Johansson. Kjell Johansson som tyvärr inte har kunnat medverka i år. Den tredje kvartsfinalen, den står mellan Cholansun, Kina, och Jonjör, Ungern. Och den fjärde mellan Stellan Bengtsson, Sverige, och världsmästaren Zhuang Zetong, Kina. Här är Hasse långt borta från bordet. Han leder 10-5. Det betyder att i de här kvartsfinalerna förekommer 2 kineser, 2 jugoslaver, 2 ungrare och 2 svenskar. Och det är nog de representanter från de 4 bästa bordtennisnationerna i världen idag, med undantag av Japan som inte är med här. Och där slår Karakasevic genom Hasses gard. Svenska servar 10-6 i första set. 10-7 och nu blev det 10-8. Jag var 1 poäng efter där. Hasse försöker med underskruv också och det ger poäng. Hasse kan verkligen variera sitt spel. 11-8 och en serv kvar. Och 8-12. Jugoslavens server.
och 5 poängs ledning nu för Hasse. Jugoslaven satsar våldsamt, men Hasse ballongplockar med överskruv. Och den ser den gav poäng där igen. Det är en överskruv som de har väldigt svårt för. Man kan säga att de flesta spelarna vet inte vad det är frågan om. Utan tror inte att det är så stark överskruv. Det är egentligen bara ungrarna hittills som har visat sig behärska Hasses överskruv. Och själva har kanske en ännu värre sådan. Looping, som det heter på fackspråket. Hasse leder 15-10 och servar. Och så missar Hasse en serv. Får man inte göra. Dessbättre händer det inte så ofta. Åh, så fint. Passar han fram på en kort netboll, en turboll. Och inte nog med det, han sprang runt och passerade Jugoslaven med en forehand. Och där är han fram igen på en kort boll. Netdroppar. Och så har han tur också med sig, får en kantboll. 18-11 leder han med. Hittills agerar Hasse mycket förtroendegivande. Veckan ut 13-19. Och 21-13 i första set för Alser. I kvartsfinal. Där sitter Kjell Johansson som är så ledsen att han inte kan få vara med här. Han har så ont i ryggen. Hade ju självfallet varit en av storfavoriterna här. Idag och imorgon annars. Kjell Johansson som inte blivit sämre än bronsmedaljör i något EM på de senaste 4 åren. 2 segrar och 2 bronsmedaljer. Och dessutom guld i lag varje gång. Det är enastående meritlista det. Karakasevic heter han som vi ser här. Milivoj i förnamn. En enastående fighter som jag vet inte tycker om att spela mot Alser som kan variera skruven. Och det tycker i allmänhet inte penskaftsfattare om. Alser alltså som spelar där nu med underskruv och nu med överskruv. Skiftar i ligan och bland sidskruven. Man ser kör mycket defensivt och med underskruv, men ligger nu under med 3 poäng.
1-3. Och så skär Hasse en boll i net. Det är jugoslavisk ledning 4-1. Och så behöver Karakasovic torka av racketen. Det är besvärligt. Det kommer massa svett på racketen. Jugoslaverna, de svettas mest av alla bordtennisspelare. Jag vet inte varför, men det finns inga som svettas som jugoslaver. Fem två. Och det är alltså Karakasovic som leder. 5-3. I en annan kvartsfinal så står det 1-1 i set mellan Cholan Sön, Kina, och Jonjör, Ungern. Och Zurbek, Jugoslavien, leder över fjolårsmästaren Klampar, Ungern, med 1-0 i set. Fyra sju, Hasse vid serven. Sex-åtta. Och 8-7. Karakasovic servar. Fin plockning av Hasse och en till. Och där kontrar han från långt håll, men så blev den bollen lite för lång. 9-7. Långa snea forehands från Jugoslaven. 10-8. Hasses underskruv, den biter ordentligt. Bollen går rakt ner i nätet. När alltså Jugoslaven ska klippa till och inte lyfter tillräckligt. Där slog han igenom garden igen, passerar Hasse på forehandsidan. Det är 9-11. Det var Hasse alldeles för långsam. Ligger under med 4 poäng. Och så en kantboll till Jugoslaven som leder med 15-10 i andra set. Hasse vann det första 21-13. Femton tolv.
fina plockningar av Hasse. Enastående räddningar. Men till slut vinner Karakasovic poängen och han leder med 16-12 och 17-12. Nu. Ja, det blir svårt för Hasse att vända det här. Visserligen är han i egen serv nu. Det hjälper tydligen inte. 12-19. Tjugo femton. Men fortfarande 5 setbollar för Jugoslaven. Och det räckte med den. 21-15 i andra set. Det är 1-1 mellan Alcer och Karakasovic i den kvartsfinalen i herrsingel. Då ska vi hoppas att Hasse kan ta tillbaka ledningen här. Men jag föreslår att vi väntar med den matchen ett tag och går över på ett annat bord för att få se en annan kvartsfinal mellan Stellan Bengtsson där som möter trefaldige världsmästaren Chuang Tse-tung. Och Chuang har vunnit första set 21-14 och börjar bra tydligen i det andra också. Han leder redan med 3-0. Chuang som jag tycker förefaller vara klart bäst av kineserna, och det har han för övrigt alltid varit. Har vunnit VM 3 gånger, 1961, 63 och 65. Över Li Fuyong i final varje gång. Och som inte har varit med att och tävla internationellt sedan i Ljubljana, Jugoslavien 1965. Stellan Bengtsson är färsk i världseliten. Slog igenom i vintras. I april blev han Europamästare i lag i Sverige och sensationell bronsman i singel. Här ligger han under med 3-6 i andra set. Har en serv kvar där. Och 6-4 nu när Chuang ska serva. 6-5. Chuang Tse-tung är 29 år gammal och hemmahörande i Peking. Han var i Sverige för redan 1959. Då blev han mästare just i den här turneringen, SOC. Det var i Borås. Och även den gången var finalmotståndare Li Fuyong. 6-9. Sju nio. 8-9. Och lika. Jag tycker det är förvånansvärt att Chuang Tse-tung kan vara så här pass bra efter så lång bortovaro. Där såg ni ett exempel på hans snabbhet och hårdhet.
är ett exempel till. Han leder med 11-9. Ja, fint av Stella, men det räckte inte. 12-10. Han går på väldigt hårt, Chuang. Men där lyckades Stella gå runt och komma åt med sin föran djupt ner i kinesens backhandsida. Där han är bra där också, måste jag säga, men sämre än på forehandsidan. Annars är det så att alla kineser med den här fattningen har en svaghet i sin backhand, men det gäller inte Chuang Zetong, som slår nästan lika bra backhand med denna fattning. Ni ser, här kommer den. Men Stellan vinner poäng och utjämnar 13 lika nu. Det enda man kan säga om Chuang, att han inte har kvar från storhetstiden, det är naturligtvis matchvanan. Härligt spel! Underbart spel av Stellan Bengtsson. Han är alltså lite ringrostig. Självfallet. 14-13. 15-13. Och en sån där snabb backhand med denna aviga fattning. Särskilt avig självfallet på backhand. Men där kommer Stellan in som en kobra med sin vänsterhandsbackhand. Här är ju nästan hemmaplan för Stellan Bengtsson. Han är från Falkenberg. 15-16. Och Chuang missar en serv. 15-17. Femton, arton. Femton, nitton. Nitton, sexton. Där stötte Bengtsson ut en boll lite onödigt. Tjugo-sexton nu, 4 setbollar. Och set till Bengtsson, 21-16. Det står alltså 1-1 där mellan Minestellan och trefaldiga världsmästaren Chuang Zetong. Och där höll han igång väldigt bra här. Andra delen av det här setet spelade Stellan strålande bordtennis. Och där får han stöd, moraliskt stöd i Christer Johansson, som är hos Christer Johansson som är landslagsledare sedan några år tillbaka. Chuang Zetong, en mycket sympatisk idrottsman, det är de alla de här kineserna. Kåsfria och påsfria, går bara in och lirar på till det bittra slutet. Och Chuang börjar bra, även det tredje setet. 0-2, nu 1-2. Enastående, han fick ut Chuang långt ut på kanterna, så han var tvungen att till och med börja plocka och skära bollen. Och lika 3. Stellan i ledning. Snabb forehand, 3-4. Lika 4. Stellans backhand ut, 5-4.
Och så en härlig fåren i fel hörn från Chuang Tse-tung. 4-6 nu när Stellan ska serva. Forehands från, oj oj oj, så snett och vint han slår. Kinesen var inte hemma där på långa vägar. 5-8. Och 6-8. Stellan slår även bra backhand, i varje fall på när det gäller sånt här kvickspel. Däremot slår han sämre backhand på underskruv. Nu är det 9-6. Och Chuang leder nu 11-6. Och så en kvick föran, 7-13. Börjar gå lite för fort även för Stellan här, 8-15. Se här, han har svårt att hänga med, men gör det i varje fall i den bollen, 9-15. Och jag tycker det är rätt mycket takter från de fornstora dagarna som Chuang visar upp. Leder 17-12. Samtidigt som Hasse Alsér förlorade också det tredje setet. Karakasovic leder alltså med 2-1 över Hasse. 13-18 i den här kvartsfinalen. 14-18. Strålande spel av Chuang Tse-tung. 14-19. Chuang Tse-tung har bäst av alla behållit både formen och formerna. De flesta av kineserna har lagt på hullet lite sen vi senast såg dem. Nu leder alltså Chuang Tse-tung med 2-1 i set. Bägge svenskarna alltså i kvartsfinalerna ligger under. Ja, vi är inne i det fjärde setet som just börjat. Det står 1-1. Det är Chuang Tse-tung som servar. Åh, en sån snärtig, vältajmad backhand från Stellan där. Direkt på halvvolley. Och försökte han en gång till. Men det sprack. 2-2. Svensk ledning 3-2 och egen serv. Han sluggar våldsamt här. Stellan försöker spela lite på chans. Känner sig kanske då en aning underlägsen. Och Chuang är verkligen bra nu. 3-4.
4, 5. Så lika 5. Svensk ledning nu, 5-6. Och snett, han vinklar ut Stellan som hinner i alla fall. Men ändå så vinner till slut då Trunk poängen. Det är 6 lika. 6-7. Fin överskruv av Stellan som ger poäng, 6-8. Där la han uppenbar lite för högt och är rena mordet, självmordet. 8-7 i alla fall. Och så lika. Spel av svenskan långt nere i kinesens fårens hörn, men där lägger han upp den för mycket, men klarar bollen ändå och får poängen, 9-12. Ja, det är bra Stellan, verkligen bra, för Chang spelar också bra nämligen, 9-14, 5 poäng för Stellan och 6 poäng, 9-15. Han har haft ett fint flyt här nu, Bengtsson, som leder 16-9 och är i egen serv. 17-9. Åh, både backen och forehand, allting klappar. Stundtal. 18-9. Och 19-9. Han förfäller massa poäng han har tagit här. Oj, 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 vilket flyt. 20-9. 10-20. Elva, 20. 12-20. 20. Fin backhand kinesen har. 13-20. 14-20. Nu är det väl dags. Stellan, vakna. Nej, 20-15. Vad stod det? 20-9. Det är 6 poäng som kineserna har tagit, men nu har Stellan serven i alla fall. 20-15. 20-16. Det börjar bli lite otäckt. Får han göra poängen här innan det börjar bli nervöst. 21-16 vinner Stellan Bengtsson det fjärde setet. Det står 2-2. Mellan Mine Stellan och Chuang Tzu. Och det ska bli spännande att följa det avgörande sättet. Jag undrar om Stellan inte ska ha en liten chans ändå, om man kan hänga med från början. Men Chuang kommer säkert att gå på knockout och försöka slå till sig en ledning med en gång. Där diskuterar nu Li Fuyung till vänster. Det är han som har varit finalist varje gång och fått stryk av Chuang Tzu-tung så många gånger, inte bara i världsmästerskap utan också i kinesiska mästerskap. Förra gången de möttes i världsmästerskap förresten, det var i Ljubljana 65, då hette det att Li Fuyung inte fick vinna utan att det skulle bara finnas en stor mästare, det var Chuang Tzu-tung, och sånt var ju naturligtvis bara
snack och skriverier. Chans och tvång har alltid varit bättre än liv för Jung. Stellan börjar serva i det sista. Och Stellan tar ledningen 1-0. Ett lika. Ett, två. Två lika. Åh, vilken backen! Oj! Och det är svensk ledning. Chuang servar 2-3. Ajda. Stöter en boll lite enkelt i kanten. 3-4 står det. Chuang går på knock som ni ser, men han kör för hårt och slår lite ner ut, men där lyckas han igen. 4-5. Och 6-4. 2 poängs ledning för Stellan som servar nu. Åh! En riktig rökare från Chuang där, som han trodde skulle ge poäng, men den returnerade Stellan mycket enkelt. Och nu spelar han strålande. Fortsätt med det. 8-4. Åh! Backhand går enastående bra. 9-4. 9-5. Och 5-10 vid sidbytet. Ja, nu ska vi få se ett prov på Stellan Bengtssons nerver. Ska de hålla? Måste också betänka att världsmästaren, före detta världsmästaren ska säga, bör vara nervös som inte har spelat på internationell marknad så många år. Stellan leder, det är 6-12. Chuang Tse-tung servar. Åh, oh, Stellan spelar bra. 7-12. Applåderna på sidan om gäller Hassan Sehl, som vände ett hotande nederlag till kvittering i varje fall. Han låg under med 17-12 tror jag mot Karkasovic och vann 21-18. Det är alltså skilje där också. 12-8 för Stellan Bengtsson som servar. Fint gjort av Chuang som börjar här, har börjat en upphämtning. 12-9. 3 poäng för svensken. 12-10. Ska han hålla? 12-11. 1 kort fin överskruvad serv, både sid och överskruv. 13-11. Åh, så snett och vint han slår sin aviga backhand. Långt utanför Stellans räckvidd. Stellan är inte lång, han är, vad kan han vara, 1,65 någonting bara, på sin höjd. 13 lika. Och så leder kinesen. Fin upphämtning, vad låg han under med? 12-6 och nu leder han 14-13. Fjorton lika. Topspin. Looping. Med överskruv som kinesen gick på. Men den där klarar inte Stellan. De där korta servarna fanns upp med. 15-14. Ja, det var mycket skickligt spelat av Chuang. Och nu leder han med 2 poäng. 14-16. Stellan servar.
15-16. Och så var fyra våldsamma forehands långt nere i, på Chuangs backhand. 16 lika nu. Och så den där snabba backhand igen, som han har visat prov på så många gånger i den här matchen. Han leder nu ställan med 17-16 och har två servar kvar. Och en ny poäng, 18-16. Vilket härligt spelhumör han har, den här 18-åringen från Falkenberg. Hur mycket nerver har han för det här? Ja, där också. Överskruv som gav poäng. 16-19, men det är kinesen som servar. Chuan Zhetong vid serven. Åh, vilka smockor som han klarar! Härligt kontraspel av Stellan Bengtsson, som nu har fyra matchbollar på Chuan Zhetong. Den första klarar Chuan, 17-20. Och den andra klarar Chuang med sin snärtiga backhand, 18-20. Kort serve med skruv och sen pang bara. Ingen tvekan där inte. Och så vinner Stellan på sin backhand, 21-18 i femte. Efter en strålande match, en strålande insats. Och jag applåderar herr världsmästare Chuang Zhetong lika mycket som Stellan Bengtsson. Jag tycker att Chuangs comeback i världseliten har skett på ett strålande sätt. Och en god förlorare igen, där han nu sitter och som ni ser, lugnt och stilla kommer att gå igenom den här matchen och diskutera nederlaget. Han har gjort en fin match, men han mötte en ung, optimistisk europé som har tränat flitigare och tävlat framförallt mycket mer internationellt än Chuang. Och vi ska nu över till den här matchen som är också inne i sitt slutskede. Det är alltså, vi är tillbaka till matchen mellan Karakasevic, Jugoslavien, och Hasse Alsér. Alsér varit ordentligt på vagnen. Han ledde ju med 1-0 i set som ni såg, och så förlorade han det andra. Förlorade det tredje och grundade alltså med 2-1. Och såg ut som en förlorare långt in i det fjärde setet. Så vann han det med 21-18 och nu är inne i det femte. Som Hasse leder. När han nu ballongplockar här, våldsamma plockningar. Och vinner poängen! Och det är några svenskminuter just nu. 7-3 leder Hasse med. Och kan han också vinna det här så betyder det att vi har två man uppe i semifinalen. Och då kan jag berätta att fjolårsmästaren klampar. Sensationellt, det ska jag väl kanske inte kalla det för. Men han blev utslagen i kvartsfinal. Men det sensationella är att han inte, att han var helt chanslös mot Zurbek, Jugoslavien. I den fjärde kvartsfinalen tror jag med veta, men det är jag inte säker på. Jag tror att John Gör Ungern vann över Zhou Lansun, Kina. I så fall är alla kineser utslagna i singeln. 4-8, Karakasevic servar. Och så kryper Jugoslavien in på Hasse här nu. Det är bara två poäng nu som skiljer. Bra, härligt
spel av Alcer på halvdistans. Och han har 9-6 och i egen serv och får 10-6 vid sidbytet. Där skymtade Carl-Johan Bernhardt som har spelat i landslaget i så många år, men nu rankad 6 ungefär, som idag slog ut en kines, Chang Xilin, innan han i en mycket, mycket fin match innan han förlorade just mot Karasevic med 3-1. Hasse leder 12-6 och spelar nu ungefär som han gjorde under det första setet då han bestämde takten. Han spelade väldigt svagt i det tredje setet. Titta på såna bollningar, och så har han tur på kant också. Det var en härlig plockning längst nere i hagen. Långt och högt och så tog den då på kanten. Och här så varierar sin skruv. Det är överskruv och det är underskruv. Jag får det bekräftat här att Jonjer Ungern vann över Xu Lansan, Kina, med 3-1. Vi spelar Alcer precis så där som han gör under långa perioder när han verkligen bevisar att han är Europas bästa spelare och kanske världens. Nu leder han med 8 poäng, 7-15. Har matchen i sin hand och det ska väl inte kunna hända någonting här. 7-16. Fenomenala upphämtningar. 7-17. Hasse ballongklockar och kontrar med överskruv och vinner poäng efter poäng. Och Karasevic är trött. Och en slagen man nu. Det står 19-10. Och 10 matchbollar för Alcer. Elva till Alcer i det femte setet. Och det betyder att bägge svenskarna gick vidare till semifinal. Det betyder att bägge kineserna blev utslagna. Det betyder att en jugoslav och en ungrare gick vidare. En jugoslav och en ungrare också blev utslagna i kvartsfinalen. Och i semifinalen möts Alcer, Sverige, Zurbäck, Jugoslavien. Och i den andra Jonjer, Ungern och Stellan Bengtsson, Sverige. Ja, vi har just sett två svenskar vinna varsin match i kvartsfinalerna här i herrsingel över två mycket goda motståndare. Och därmed så vill i varje fall jag ha sagt att svenskarna allt jämt befinner sig i en mycket utmärkt form när det gäller bordtennis.
även om de hade en mycket dålig dag igår i lagtävlingarna mot Ungern. Jag vet inte om förbundskapten Lola Hammarlund är av samma mening som jag. Absolut, vi var ju lite ledsna igår när vi så mycket strykade Ungern och många trodde att vi var slut, men det är vi inte, vi lever det nu. Ja. Och när man fick se Stellans briljanta match mot Changsetong så blir man ju verkligen glad. Ja, håller du med mig där också att detta är ju en kines, världsmästaren Changsetong, som är säkert lika bra som förut han visade sig, fast lite ringrostig. Men han var ju utmärkt på många sätt. Absolut, jag tycker att han nästan var som förut. Men de andra kineserna har blivit lite sämre. Men Changsetong är absolut som förut. Och han har varit trefaldig världsmästare. Och kanske blir för fjärde gången, så Stellan har gjort en fantastisk grej. Ja, men kan du förklara hur han kunde hänga med Stellan? Chang slår ju så fruktansvärt hårt, va? Ett ordentligt tillslag med detsamma. Men Stellan han med både mota och kontra och halvvolley. På några sätt så tycker jag nästan Stellan spelade lite bättre än vad han är. Ja. Han var ju fantastisk med sin backhand som ni såg. Han dräpte ju en bolla som var otroligt. Och vi har ju klagat över att Stellan inte har någon kraft i sin fora, men han smällde ju en bolla som var så i Kjell Johanssons klass nästan. Ja. Om vi tar då Hasse Alsér, den gamla beprövade kämpen som låg väldigt illa till här, men lyckades vända på den här matchen. Det var väl kanske inte någon av hans större matcher, men det visar ju vilken klass han håller när han vinner såna här matcher. Hasse är ju väldigt stor. Nu är det ju så att Hasse har 4 raka segrar över Karakasevic. Och han trodde nog att den här matchen skulle gå enkelt. Och sen spelade Karakasevic bättre än vad han brukar göra. Och Hasse började bli nervös och grinig. Så det var först i slutet av fjärde set som vi fick honom på humör igen. Och sen vann han ju, som du såg, ganska lätt sista. Ja. Nu sa jag här i referat att han har förlorat en gång mot Karakasevic. Ja, det är fullständigt riktigt. Det är bara det att Hasse har 4 raka i rad. Ja. Men innan dess har han fått stryk av honom. Så där har du rätt. Ja. Den här Jugoslaven tycker jag också är en bra spelare, så att det var ju en god motståndare Hasse också, var nu intressant. Absolut. Hasse möttes ju förresten nyligen i jugoslaviska mästerskapen där Hasse vann. Och han spelar ju en ping som ligger emellan japansk och kinesisk. Kanske något närmare Kinas spelstil. Men han är ju mycket duktig också. Mm. Fin tempo har han. Men trots det här nu, de här framgångarna vi har just nu bevittnat, så saknar du väl Kjell Johansson? Va? Absolut. Nu har vi 3 man, men på något sätt så är ju Kjell, det är han som sätter färgen i det hela. Så vi saknas han, men vi ska väl hoppas han är med oss snart igen. Det behövs ju snart, ni ska möta Ungern i Europaligan. Ja, vi kan inte glömma gårdagens nederlag, så nu ska vi ta revansch i Europaligan. Den 14 januari kommer de hit och då ska de få se på annat, och då ska Kjell med också. Fint. Låter lovande. Tack Lola Hammarlund. Tack.